Men det är väl bara att dra igång och kylan, det är bara 23 här inne. Hur går det där då? Kolla nu bara när jag börjar långt då. Håll käften. Ja. Gjorde någon starta? Upp och hoppa i det slösasan! Fenix står och skrattar 10 meter framåt! Det var det ligger där och kramas, vad håller ni på? Är det så här du ska kriga? Är det slöpunkar? Antonio, vad håller du på med? Men det är trött. Alla orkar! Jag orkar inte mer! Jag orkar inte mer, vill inte vara kvar. Jag längtar efter er, min kära mor och far. Och maten smakar skit, jag känner mig så klen. Jag hosar sitt och dit, jag finns inte i armén. För jag vill åka hem. Thank you.